Ja men nej, det går inte för jag gör så här istället. Om det sticker i halsen så... Aj! Aj! Hurra! Oh my god! Sara, vad fan trycker du igenom någonstans? Vänta, lite, den är igenom. Vänta lite. Oj, hur var det? Är den igenom, Sara? Hallå, kommer filma. Vänta, kommer du svimma? Nej. Alltså tvärsättig. Jag med. Den är inte ens igenom! Den är visst igenom. Men alltså jag vet inte, jag har fått in det mer. Tryck. Nej, tryck inte mer! På den! Är den igenom? Ja, den är igenom. Bra! Oh my god! Jag försöker borra igenom den. Nu. Dum i huvudet, Sandra, vet du om det? Vad fan gör du? Fucking Så, dum i vänta. huvudet. Hur länge ska jag hålla den här inne? Jag kan ta ut den. Aha, oj.